Solo ride until I die. Nej, vi får inte sjunga kommersiella låtar för då Nej, måste vi betala då kan vi royalties. ryka all vägens värld. Man får All inte ens världen, rock. vad fan sa jag? All Du sa all att världens förrått är värld sa du. demågat. Nej, men sluta. Grabbar, vi får inte prata i mun på varandra. Okej, hur Är mår vi ni gubbar? live? Vi är live alltså. Eller live, vi är igång. Robin mår skit, men... Ja, ni ser att jag inte har någon cam igång. Ni som kollar på YouTube, eller lyssnar på YouTube. Ni som är med på Spotify har ingen aning. Det Men enda Robin gör är att han pekar finger åt er. nej, Martin. Jag ska inte säga att jag är fullt utblommat sjuk, men jag har ont i halsen, är trött och frossig. Ja. Så att det är mycket möjligt. Tjejen tvingade mig att göra ett sånt där covid-test idag, så får hon att lämna in det. För att tanken var att vi skulle åka till hennes föräldrar över påsken här, men jag kommer ju inte kunna åka. Nej. Så att då, men om jag är negativ på det där testet, för man får svar innan hon har tänkt Då åka, så kan kan hon hon ändå åka. åka. Ja. Om hon är frisk. Men jag tänker bara, tog du det hemifrån? Åkte du inte dit och gjorde det på vårdcentralen? Nej, hon åkte dit och hämtade det, så gjorde jag det här, sen åkte hon och lämnade in det. Jaha, ja, det är ju Var det räddat. näsan eller? Både Ja, och. näsan och nere i halsjäveln. Alltså, det är inte skönt. Nej. Men det låter konstigt för det känns som att det där ska ju utföras av någon typ sjuksköterska eller någonting. För annars kan det Nej, vara det så att man behöver... inte... Nej, men hur vet de att man kommer alltså tillräckligt Nej, långt ner i alltså halsen och i näsan? du gör det ju för din egen skull också. Ja, men hur vet de Så du att... försöker väl göra det så noggrant som möjligt, eller? Alltså, de kör ju ner den där pinnen alltså 15 centimeter för att det liksom ska bli... Men det räcker med 5 av de sista 10, bara en arbetsfördel, förmån. Okej, ja, det är så det är. Ja. Ja. Precis. Nej, men vadå? Det är för alla som jag vet har varit sjuka har bara fått ta hem testet och göra det själv hemma. Okej, Jag har ja. gjort ett en gång. Ja, Det hur var som inte helst, nice. skit i det. Jag är lite risig, men jag Ja. lever. Ja. Det är ju skönt det. Ja. Något som inte lever däremot, min bankrulle i poker. Ja, hur gick det i söndags? För Team Får Value han. Nej, men vi har ju Martin som är plusdjuret. Sen du och jag jag backade 17 000 tillsammans tror jag. va? Ja, det Plusdjuret. var... Mm. Ja. Ja. Nej, det var en taskig söndag, men jag tyckte det var kul ändå. Alltså, jag hade 12 bord minst igång i över 12 timmar. Det är Och bara helt sjukt chattade till alltså. det där. Det Ja. var skoj, men alla viktiga spots gick ja, till motståndaren. Det var Så att... ett tag man hörde att det var riktigt med så här, det var allting. Nej, nej, nej! Ja, det var ju nästan så jag sken bort med min wild också. Ja, faktiskt. Jag tror jag hade så här någon period där det var så här 8 turneringar buss på så här 7 minuter. Och så här bara small. Men så är det ibland, det är kul. Jag har fortfarande en bra månad överlag. Så fick jag hitta ett litet dagsplus idag också. Sitter här och mysfebergrindar. Det är det som är lite Ja, det är kul det här gött. med skillnaden med hur det winas liksom. Danny säger alltså va? Hur kan inte första platsen ge mer? Alltså hur får jag inte mer värde där? Medan Vad vi är liksom så snackar du här, om? vi är så här, ja men fan alltså, nu blir jag åkte med fyrtal mot fyrtal och allting så där, åker ut allting. Du snackar så Ja. mycket Nej, skit. det är Vad alltså det är väljer så du? sjukt. Danny, Det alltså han luktar vinner ända så hit mycket till pengar Tyresö alltså. alltså. Ja, det är Ja, för att du har näsan för nära mun. ni kan inte prata i mun på en grabbar, för det blir jättejobbigt för folk att lyssna på det här. Nej, men det gör det Men inte nu. nej. Det lyssnarna får avgöra. Hur som helst. Någon som inte gick dåligt för i söndags, det var ju Lofinski som plockade hem homegamet. Fan, vilken Ja. övergångskung är. $120 fick han. Det var hans första också, va? Jag tror jag accepterade han samma, bara en timme innan vi skulle dra igång Så ska det vara. homegamet. UFA. Ja, Ja. stort jäkla grattis till den. Du plockade även hem valfri välten merch. SSC0923 kom på en andra plats för $81 och Race-tjej hittade en tredje plats för $45. Yes. Ja, och nu är det bara 2 omgångar kvar tills vi har en vinnare. Ja, hur ser det ut? Jag vet att Rosjon har gått jävligt bra. Morsans har gått bra. Rutger tror jag också ligger ganska högt där uppe. Så det finns ju några bra contenders, men Rosjon har några poäng framför de andra. Så ja, jag tror att det blir han och morsan som är de som kommer vara contenders för att vinna. Men allt kan ju hända som sagt. Det är verkligen inte över. Det kan verkligen vara någon liten så här, Arsi Läksand ligger rätt bra till. 15,08. Men Rosjön har ju
Betydligt mer poäng. Molly Mus är bra. 10 de poker. Ja, det bra. Finns några rackare. Bra referens där. Chilaxan går bra. 15,08. Ja, men nej, det var... Det är alltså, jag kan säga så här. Poängen man får när man vinner är ish... Ja, men säg att man får 6 poäng när man vinner. Och skillnaden mellan Rosjön och morsan så är... ja, men det är 2 poäng. Så det räcker med att, ja, men exempel, om jag skulle gå och vinna nästa så ligger jag på samma poäng ungefär som Rosjön. Så vi är jag ju... gör det också. Ja, Danne gör det också. Plats 7 till 3 har ungefär samma poäng. Vi har allt från, ja, men 14,49 till 15,08. Så än så länge finns det god chans att man kan kanske ta sig upp där till tredjeplatsen. Ja. Då kan ni också få 15,08. Precis, precis. Ja, nej, vi kämpar på där. Det är kul. Just det. Det ska bli så kul. Grattis. Ja. Igen. Då finns det. Danne, hej och välkommen. Det här är avsnitt... 45. Ja, men vadå 45? Vi har ju firat 50. 55 menar jag. Nej, det är 54. 54, gud alltså. Det är helt sjukt alltså. Avsnitt 54 av Vilket jävla avsnitt det är. Ja. Det är väl bara kul när det blir såna 50 och 100 och sånt. Men du kommer inte ens ihåg dem. Nej. Jag älskar det här med att Robin bara, vi får inte prata alltså i munnen på. Så hörde jag Danne bara, alltså nonchalerade helt och hållet. Bara, ja. Ja, men då håller jag käften nu då. Okej, bra. Bra. Ja, men du ska inte behöva hålla käften, för vi ska kliva över till Mr. FBL och du ska hålla din, ja, din fotbollsgenomgång här. Så det är bara att köra. Jag pratar bara i mun, så att jag... ett litet sidospår här, på tal om det här att prata i mun. Om vi hade använt program där vi spelade in ett ljudspår var, då hade man bara kunnat muta den som pratar i mun och säger irrelevanta, onödiga saker. Så hörs inte det sen på slutprodukten. Men det är lite mer jobb. Och vi sysslar ju inte med mer jobb här på väldigt annat. Vi sysslar med Fantasy Premier League. Ja. Men det är ett jävla jobb om du inte har förstått det än. Nej, jag vet det. När jag ligger så långt ner. Ja, exakt. Jobbet. Du har chillat, tagit mosbricka. Men det har väl inte hänt något, Anne? Sen varit... Nej, som sagt, det har varit landslagsuppehåll. Jag kommer inte ens ihåg om vi gick igenom den här blanka gameweeken förra veckan. Det gjorde vi. Med Leeds och Brighton och hela... Vi det kommer du att... ihåg av alla människor. Men vi pratade om att ja, men Mattias Österlund hade tagit över första platsen. Ja, jo, men jag för mig det också. Ja. Det stämmer nog. Men vi gick nog inte in på matcherna just sådär. Men... Nej. Ja, som sagt. Ny... omgång i helgen, vilket blir, tror jag i alla fall, ja, lördag den 3 april, så slår Chelsea igång och möter West Bromwich 13:30, vilket betyder att deadline är 12:00. Så det börjar, som sagt, vi är inne på de sista 8 gameweeksen. Det är nu allt drar ihop sig. Nu gäller det att inte göra några misstag för er som ligger i toppen. Och för er som jagar toppen så gäller det att kanske börja gå en egen väg och gå ifrån de säkra korten så att säga. Men mer om det, det kommer faktiskt komma ett fantasy-avsnitt ikväll 18:30, tror jag. Alltså nu har inte, onsdag. Ja. Med 95% sannolikhet så blir det så i alla fall. Så istället för Robins stream då så kommer det bli, eller det kanske blir stream ikväll för dig. Det ser jag älskar när du är så klar och rättfram, när du är tydlig med ditt budskap, Daniel. Vadå? Robin har inte sagt att han inte ska streama. Nej, han alltså, sa kanske, ja. Hur som helst, jag kommer streama 18:30-19:30 ikväll. Då blir det både Fantasy Premier League och Allsvenska Fantasy. Men du har faktiskt Keso. Rätt. Du har rätt i det du säger, Daniel. Troligtvis så kommer jag hoppa streama om jag mår så här eller om jag mår sämre. Men det lär ni märka, det kommer ett inlägg också och så vidare. Ja. Men ja, ni får ju Danne och Keso i alla fall. Ja, en timme. Lite kött om fotbollen. Och ja, vi har ju precis gått ut med nyheten att Allsvenska Fantasy är tillbaka. Och det innebär att vi ska baka en sockerkaka. Nej, det ska vi inte. Men vi ska i alla fall bygga upp våra lag inför
ja, 10 april 14.00 så startar Allsvenskan igen. Vad känner gnagaren Martin om det? Gnagaren och gnagaren. Ja, jag vet inte tusan. Det blir nog jävligt kul, men jag är så jäkla ner i skiten i alla de här sakerna. Alltså, ja, men nu får du en ny chans. Ja, ja, men absolut. Nej, vi ska kämpa som bara den och pressa in hela AIK i laget, tänker jag. Nej, det blir väl mycket Göteborgsspelare och allting sånt där. Vi får ju bra, vi har Berg och vi har Hamsik eller vad han heter. Och det blir nog bra. Som sagt, vi kommer ju gå igenom lite imorgon och det är ju faktiskt Keso som har den bästa kollen. Även om det inte syns i ligorna. Så vi kollar lite allsvenska fält. Vi smygstartar idag. Onsdag. På streamen. Och kollar lite. Sen är det alltså lördag 14.00. Så se till att göra er lag. Vi har lagt upp på Veritans hemsida. Eller vår hemsida blir det ju. Varför säger jag sådär? Ja, ett litet inlägg där vi, för er som var med förra gången så behöver ni bara göra några enkla steg. Och för er som är helt nya så finns det exakt hur ni gör för att ni skapar laget. Det är omöjligt att misslyckas. Så ja, jag hoppas så många som möjligt hänger med. Och vi har ju ändå väldigt fina priser. Verkligen. Faktiskt. Vi har ett nytt pris. Jajamän. Ja. Berätta om det. Det är väl det coolaste. Vi behöver inte rabbla. Ni får gå in och kolla själva vad priserna är. Men det är fem priser. Och första pris är alltså en Veritan tjocktröja Limited Edition. Och det är inte att leka med. Är alltså... Ja, Limited Edition. Det säger väl allt. Den kommer finnas i fyra upplagor. Ja, precis. Ungefär. 4-5 stycken upplagor. Och... det är det som är första priset, så att det är något att kämpa för, skulle jag säga. Faktiskt. Det kom det där lilla faktiskt in också. Jag fattar inte, 4-5 upplagor limited edition tjocktröja. Har ni gått bakom ryggen på mig? Vad? Va? Jag fattar inte. Vad menar du? 4-5 upplagor av en tjocktröja. Nej, man vinner ju inte det i första bit. Man vinner en tjocktröja. Ja, det kommer finnas fyra exemplar. Ja, eftersom det är limited edition så finns det bara 4-5 stycken. Jaha, det menar så. Okej. Ja. Okej, bra. Då förstår jag. Så, ja. Nej, men det är väl det. Kika in där. Var med. Det är jäkligt skoj. Och ja, då kör vi vidare i programmet, tycker jag. Mm. Gött. Ja, vi har lite scheman som kommer komma upp. Eller det är såna här serier, turneringsserier. Vi har ju Scoop som börjar på söndag, alltså 4 april. Där finns väldigt, väldigt mycket turrar som ja, jag inte riktigt vet om man ska kliva in på eller om det är så att man faktiskt ska köra lite Scoop-schema. Dannes Scoop-schema brukar vara någonting som skriks i chatten på Twitch och ja, det kanske blir det. Har du planerat Nej, en Scoop-schema? Nej, det blir inte ett skit. Jag kommer bojkotta Scoop, kanske spela main event. Men annars så bojkottar jag Scoop, dels för att de ändrade datum och sen har jag haft lite tung period och orkar inte spela storfält. Så att, Okej, men i alla fall så det är för min del. April 4 till den 28 april, över 100 miljoner i garantis och det kommer vara 102 events. Så det, ja, det blir häftigt. Har du planerat att spela någonting då, Robin? Nej. Eller alltså, det blir något, men jag har inte planerat att köra något helt schema. Nej. Faktiskt. Men något event blir det alltid. Har de Badugi så ska jag in och lira. Badugi, ja. Mr. Badugi. Så är det. Ja, det är jag och Lider, vet du, vi kör. Vi älskar Badugi. Precis. Ja, nej, men det är som ni många vet, vi är ju inte riktigt de här superstorfältsnissan, utan vi gillar ju våra scheman där det kanske är lite färre för att minska variansen. Så ja, vi får väl se. Det är ni som ska spela Scoop, eller vi önskar er lycka till. För det kommer bli jävligt kul ändå. Även om vi väljer att spela lite färre events. Inte bara Scoop som spelas, utan det är också Irish Open. Det här eventet som vi skulle åka till live alltså förra året, men som inte blev av på grund av corona. De har ju återigen kört sina events online. Och det började här i, vad blir det, den 26. Så i fredags började den serien. Och så körs den fram till 8 april.
Och det är massvis med olika events. Det är ju High Rollers för 2K. Det finns något 30 euros events. Jag tror man har lagt till lite events den här gången också. Jag tror det lägsta var förra året var 162 euro. Men i och med att de har planerat nu att köra allting online så har de ändå inkorporerat lite 50 euro och 30 euro och 20 euro och allting sånt där. Så det är betydligt fler events än det var förra året. Och då spelade jag ju turrar för 2000 euro i och med att jag var tvungen att använda de där sakerna. Så ja, det var jättenära att de... Vad tänkte jag säga? Nej, jag tänkte, vad fick du något tillbaks? Jag fick tillbaka typ, vad kan det vara? 900 euro eller någonting sånt där. Jag hade ju de här djupa runsen där. Jag kom långt igen. Och sen fick jag in det med S-dom att S-dom och torska den och lite allt sånt där. Så. Mm. Och sen några bubblingar och sånt. Så det var tråkigt. Men ja, det är rolig serie i alla fall. Det skulle jag gärna vilja spela fler event. Så nu finns det ju några som är lite mindre där i prislappen. Som passar när det är så att man inte har biljetter för 2000 euro. Mm. Så de grejerna är igång nu på turneringsfronten. Jag kan säkert ha någonting på Triple 8 och så. Spelades inte main event redan nu i söndags? Eller vad... Sen om dag ett, eller vad, hur funkade det där? Jag har inte kollat in det där schemat själv. Irish Open main event. B1B1C. Ja, ett A nog spelats förmodligen. Men det är flera dagar också. Ja, men de börjar med det alltså. Och sen har de andra events under tiden. Eller? Ja, det tror jag. Men det är för att det är flera startdagar. Så kör de ett A som passar den här veckan. Sen kör de 1B och sen 1C. Och sen blir main event dag två är 5 april. Okej, okay, ja, de väntas. Okej, okay, men då så. Fan vad, då ska man ska in och chatta lite kval där och se. Ja, exakt. Det känns ju som det kanske finns några overlay kval där på just jag kvalade in till den förra året jag spelade den. Ja. Nej, jag kvalade in till den för att få åka spela main event live för 1100 euro, men ja, de la ju om det rätt online som ni sa, så då fick jag ju spela. Ja, det var... Kan jag kika lite på det? Det är lite mindre fält också på Party Poker rent generellt om man jämför det med Scoop. Så jävla trött. Va? Får man inte gäspa nu? Jo, men du var rätt det här in i micken. Nej, jag tyckte det lät roligt. Det var ingenting sånt. Ja. Men ja, nej Robin, det var väl andra försöket va? Som du lyckades med. Ja, eller tre. Det var nära. Ja, men det var ju så face. Så det var ju någon 10 euros kvar som var till 109. Alltså 109 till 1100. Så det var ju... Det blev billigt. Jag tror jag spelade 1100 euro-turneringen för 40 euro eller något sånt där. Yes. Ja, nej, men det, jag ska titta på den också. Jag vet att vi spelade många förra året. Men jag hittade... Ja, du är ju Qualmaster. Robin, ja. På party. Nej, du. Om du drar den anekdot-historien med... Igen. Jag kan ta den igen. Nej, du kanske berättar den. Ja, men jag har gjort det för mig. Jag kan ta den lite kort. För att, i alla fall, det var på den tiden som man satt och grindade lite så här mindre turneringar. Eller så här, lite det var ju billigare. Sånt... Det var ju sånt fruktansvärt overvalue eller overlay, menar jag. Precis. Så det var därför vi nötte sådana här en cents, eller vad var det för något? Ja, men jag köpte in, jag tror jag köpte in någon från, ja men typ direkt från en 22 dollars på en av dem. En var väl typ en centroll. Och då spelade jag tre sådana och fick 1000 dollars biljett i två. Och det som var kul var att Tony Sjölund från Pokerlabbet spelade typ 2000 sådana. Och fick inte en enda spänn liksom eller någonting sådär. Det var helt sjukt. Så den, ja, det var en liten halvrolig grej. Den brukar jag faktiskt återberätta bara för att den är så himla sjuk. Så även då var jag Qualmaster faktiskt. Det kan det, så var det. Ja. Verkligen. Mm. Men mer om de serierna, vi har också en annan serie som är egentligen den främsta som vi ska ta upp. Och det är som sagt SM Online på Unibet som fortfarande pågår också. Och kommer pågå fram till, vad blir det? Det är 10 april. Precis. Så de eventsen vi har den här veckan, vi kommer hinna nämna main event nästa poddavsnitt. Men de eventsen som är kvar, det är på fredag så spelas den Texas Deep Stack för 50 euro. Samt PLO High Rollen för 200 euro. Och i och med att det är påsk så kommer inte jag ha möjligheten att spela High Rollen som jag gärna hade gjort, som jag gjorde förra året. Såklart inte Deepstacken heller. Och sen på söndagen tror jag dock att det blir, eftersom då behöver man vara hemma. Då är det söndag, det är SM Texas 6 Max för 50 euro och SM PLO 6 Max för 50 euro. Så det är de fyra eventsen kvar. Så det ska bli kul. Söndagen ser jag verkligen fram emot.
Ja, det ska bli jäkligt skoj. Jag ska ju försöka, nu när jag inte kommer åka iväg här över påsk, så mår jag till det bra så kommer jag försöka streama det på fredag och streama från eventen där. Men annars så blir det bara stream på söndag. Beroende på hur man mår då. Så är det ibland. Men ja, men man kanske ser mig vid borden då. Jag ligger där och fyrtävlar i sängen i Tajmar fosterställning. ut. Ja. Ja. Fan, man måste Ja, så kan spy det vara. kanske. Ja. Nej, men det är i alla fall riktigt kul. Unibet i alla fall. Får ni chansen och möjligheten. Det finns en del kval också till de här eventsen. Spela dem gärna. Det är riktigt roliga gossar som är med. Och ja, som sagt, vi streamar så mycket vi bara kan. Och en rolig grej för att plocka med en buckla och vara en SM-vinnare. Så det är någonting vi rekommenderar. Vad är motsatsen till gossar? Är det gossor? Ja, jag vet inte. Gummor. Gossor, gummor är det väl? Ja, men det är gubbar och gummor. Ja, det är så. Gosse. Gossar det får vi, och... Robin eller Daniel får titta upp det. Det kan ni kommentera om ni har ett bra svar. Ni kan hitta på ett eget om ni vill. Så gör det bara här på YouTube om ni kollar där eller på Facebook i inlägget där om ni lyssnar via Spotify eller SoundCloud. Precis. Ja, vi får se om Daniel hittar någonting. Jag kan gå vidare i alla fall och passa på att nämna idag här onsdag. Så börjar jag faktiskt Dinex mot Phil Hellmuth, den heads-appen, och den kommer streamas Oj. på Poker Go. Fan vad Så de det. bara försöker få in mig där. Alltså det går så det finns så mycket fint där nu. Man måste runda sig en månad. Ja, jag tror faktiskt att man, ja men exakt, sen kan du kolla igenom ganska mycket som redan har, ja men de sparar ju allting såklart. Men det kommer nog vara riktigt kul, så den, då passar jag nog faktiskt också på och köper ja men subscription. Och titta på den, för det är ja, riktigt kul att se de två battla mot varandra. Så ni kan väl kolla, sök på Dinex mot Wilhelmut. Jag tror det är svårt att hitta exakta tiden när de kommer köra. Och Här har kommer vi. börja på onsdag. Ja, på onsdag. Är det så att ni vill, alltså är intresserade, ja men skaffa Poker Go eller sök egentligen på Wilhelmut Dinex så får ni se när den startar. Det brukar vara typ ganska sent på kvällen, tror jag, runt typ 23. 8 p.m. Eastern Time. Men det fanns inte det Ja. då. Men vad heter det då kan man om det är on demand så då kan man ju bara Ja, jo, det. Vad Eastern Time vadå, då är det väl typ 6 timmar eller vad är det? Sju, Klockan sex eller två sju timmar? är det i så fall Ja, då är på det 6 timmar natten. alltså. Men som sagt, man kan titta i efterhand också och hoppas att man inte blir spoilad innan dess. Men ja, klockan två annars är det i ikväll som den körs. Så det hintar vi om i alla fall. Någonting annat som har hänt, om man tar upp lite spelare från Las Vegas, men numera inte kommer bo i Las Vegas, är Dog Polk som flyttar ifrån Vegas där han har bott i över 10 års tid. Och ja, det var lite otydligt vad det var han skulle göra, men han trodde i alla fall att han skulle flytta till Austin, Texas. Och det är många som har funderat, vad är det Doug Paul ska göra nu efter pokern och vad ska han ägna sin tid åt? Och det är inte riktigt någon som vet och han har inte riktigt gått ut med vad det är han vill göra. Så det kan vi också be folk hålla lite ögonen öppna för att se vad det är han ska göra. För det är såklart en stor profil inom poker och ja, gör mycket ljud ifrån sig. Precis som en liten gäsp där. Nej, jag skojar. Jag hackar lite på Danne för mycket. En annan grej också är att, som vi inte tog med förra gången, men det var ju att finalbordet precis skulle spelas i Sunday Million 15th Anniversary. Och det var att tjejen Vanessa Cade plockade hem det, som jag tror är ett GG-pokerproffs. Om jag inte minns helt fel, som var med i den där härvan när Denbil-serien kritiserade någon. Ja, men så här och kallade henne någon ful sak eller vad det var. Hon gick i alla fall och plockade hem 1,5 miljoner dollar och skrev att det var ju det sjukaste någonsin. Och gick och plockade hem det. Så det är riktigt, riktigt kul då. Stort grattis Fan om du. lyckas man. Alltså Ja. det är riktigt sjukt. Hon lyssnar på podden så vi säger big congratulations. Yeah. Ja. Ja, men alltså Yeah. Danne, du måste ju förstå att någon måste Tungt. lyckas. Ja, men det är Alltså i så varje starkt. turnering så är det någon som lyckas. Men nu var det ett proffs då. Tydligen. Ja, Så men det är väldigt jävla om tur. du spelar den där 70 000 gånger. Nej, det räcker inte tror jag. Det räcker inte. Jo, Danne. Har du slagit in det i Calculate? Nej, vadå? Det finns ju så mycket du måste räkna på. Har Du du måste den räkna. länken? Nej. Okej. Okay.
Ja, det finns. Men vadå, hur man måste räkna med jättemycket variabler. Ja, skit, så vi behöver inte gå in på nu, men det är ganska Nej. mycket att räkna på. Ja, stort grattis till det, för 1,5 Ja. milliduls. Det är Inte fan. illa. Jag Jag hade tycker nog det. också chillat ett tag. Alltså. Ja, jag tycker det är kul med att det är någon som, hon är ganska så här verbal av sig och skriver lite krönikor och talar ut och sånt där, så det kan vara kul att en sån person får vinna, så det inte blir någon som bara drar direkt och slutar med poker och har haft lite flyt och bara. Nej, det kan ju också vara bra, för då ser man att en amatör kan vinna och det kan ju boosta poker lite så också, men det är kul om någon kan finnas kvar i communityn efteråt, ungefär som Moneymaker. Jajamän. Så är det. Stämmer. Vi har ju en grej som vi ska komma till som Daniel är riktigt glad över. Vi kan faktiskt ta den nu. Det är dubbla jackpots i den här veckan också. Och nu när vi har släppt det här avsnittet så är det ju faktiskt jackpot idag på Europatipset om jag inte har helt fel, va? Det stämmer. Och det var inte sån tråkig kupong som jag normalt tycker landslag är. Men jag ska kika så att jag inte. Det är ju visst, det är 8 matcher, alltså landslag. Och sen är det Hammarby-Trelleborg. Och sen är det 4 Segunda-matcher. Alltså La Liga, La Ligas andra liga. Men som sagt, det är ju tyvärr väldigt många favoriter på kupongen. Så. Men ja, vi har ju sett att några av de här stora favoriterna föll förra veckan. Och det gav ganska bra förra onsdagen när du la EU-tipset, va, Martin? Om det gick bra. Nej, men jag sa att det var några stora favoriter som förlorade Ja, eller som inte absolut. vann. Jag tror det Så blev att det är inte. 1,4 mille till för Ja. 13. Nu har vi England, Polen, ganska stor favorit, Frankrike, Spanien. Men inte Ja, nej, men ändå. som sagt. Det är mycket skrällar. Det är det. Alltså, så här, det har varit mycket skrällar och det kan ju verkligen bli en sån kupong där. Ja, det kan bli Ja, sjuk utdelning. Sen kan det bli så att det blir noll. jag tror det beror lite på att hemmaplansfördelen blir inte lika stor liksom nu under corona Coronish. liksom. Jag Ja, tror så att är det. det är. Så ja, häng gärna med. Så ska vi. Det är ju jackpot som sagt, så lyckas man få 13 så tar man ju del av den potten. Så att vi kämpar på. Det blir väl jag som lägger den här onsdagen ska jag tippa på. Så. Ska se om Andreas kanske är med. Vi får se. Men ja, det blir spännande. Yes, och vi har ju inte bara det, utan det är också en jackpot-kupong som ska lämnas in på lördag. Ja, jag tror det är en extra insatt jackpotrunda av Svenska Spel. Eftersom förra helgen så vart det ju faktiskt hyfsat på stryket ändå. Så ja, det måste vara en extra insatt och 11 miljoners jackpot. Så den blir väldigt trevlig. Och nu har vi säkert en fin kupong här på lördag när det inte är landslag då. Den har inte kommit upp Nej. än, den kupongen. Så, men det kan bli väldigt kul. Och då kommer vi väl vara minst 2 som lägger i alla fall. Så att det blir jäkla skoj, Det tror blir jag. riktigt kul. Ja, men då ska jag försöka vara med i alla fall. Jag tycker att kunna lägga till stryket är ju fantastiskt roligt. Så, och Ja. sen med jackpot dessutom som är numera, det är det som vi kör. Vi brukar inte köra några där det inte är jackpot. Och det är för att kunna vara med när det finns extra värde. Och det har ju faktiskt varit i jackpots ganska ofta nu den senaste tiden. Om man får säga det så. Det känns som det är jackpots hela tiden. Nu har det varit någon du Ja. veckade, det har inte varit lika mycket men. Nej, det är väl travet som har varit lite lugnare på jackpot. Ja. Men just fotbollen är väl jackpot väldigt mycket det här året hittills. Så Får vi är det. se. Men det är kul. Det är kul. Ja, Det är då väl får dags man ju snart, chans att känns vinna jackpots flera gånger. det. Jajamän, jajamän. Exakt. Och sen lite härlig fotboll och allting sånt där. Och det är kul när Sverige är med och spelar. Ja, vi har haft 2 matcher nu som vi kört och det var ju mot Georgien och Kosovo. Kan vi bara passa på, folk har förmodligen sett det, men gjorde en ganska svag insats mot Georgien där man vann med 1-0 och sen så vann man mot Kosovo med 3-0. Var väl en bättre insats och Zlatan har väl stått för typ 3 pass eller någonting sånt där tror jag. Tre Så han har gjort, assist, ja. ja, så han har gjort bra ifrån sig och det, jag tycker det ska bli kul att se de här lite svårare matcherna och se hur det går för dem faktiskt. Ja, som sagt. När är nästa Han, match? jag tror att det bara var de här 2 matcherna och Ja, det kanske det sen, var det. ja, sen kommer vi få möta Spanien då och vad hade vi mer i gruppen?
Ja, vi möter i alla fall Spanien och något mer lag sen. Alltså jag hörde lite rolig historia det här med Zlatan när han hade pratat med han snackade så med Janne vilket nummer han skulle ha. Han säger men jag bryr mig inte så mycket, bara så länge jag får spela och är tillbaka så är jag nöjd. Men så kan ju runt och lite så här kika så här, men vilket nummer? Och då säger bad han snällt till Isak så här, fan kan jag inte få nummer 11 då? Och de sa så nej, men för de andra säger men vi fixar tian. Han bara nej, men det är så här, det är över nu. Jag är ny Zlatan. Jag vill så här, nummer 11 blir det. Så Isak lämnade ju. Ja, men precis. Så Isak lämnade ju numret till honom och sa du får ge tillbaka dem 7 år när du slutar. Ja, exakt. Och man vet inte hur länge Zlatan kan hålla på, men det. Nej. Och hur länge. Han ser ju om man kollar på när han spelar så är han ju extremt mycket mer långsammare liksom. Han är ju som en sån här. I vissa situationer. Men otroligt fysiskt stark är han ju. Så att. Ja, men han är som det är väl den skillnaden man ser. Han säger ju själv att han har fått ändra spelstil lite och. Så. Mm. Han rör sig inte mycket. Det är det liksom. Han är som en sån här när man spelar det här hockeyspelet när man var liten och satte någon på en sån här grej som sticker upp på marken. Den är han fast den har fastnat lite. Och sen liksom han rör sig exakt. Sina meter och sen står han där och sen passar han lite och sen petar han in någon boll för att han är fortfarande stor och stark och. Ja, men jag såg han gjorde något bolltapp utanför straffområdet och skulle försöka jaga ja, det gick ju ultra snigelfart liksom. Men det är inte det han det som du sa förut, det är inte hans stil längre. Han har ju sagt att han är ju inte lika ung och snabb och allting längre, utan nu satsar han ju på att få lägena. Så fort han får bollen, då är det ju farligt såklart, men ska han jaga bollen och springa kapp och sådär, då kanske inte. Nej, då orkar ju inte. Nej, precis. Nej. Men det är intressant. Mm. Det ska bli riktigt, riktigt kul att följa honom. Jag hoppas att vi kan få se Zlatan säga att vi kan se honom i 2-3 år. Han spelat tills han är 42 eller 43. Alltså det vore så jävla sjukt. Ja. Men vi har ju. Får vi se. Det finns ju andra exempel. Det finns ju någon målvakt. Nu är det lite annan skillnad att vara. Eller det är skillnad att vara målvakt. Jag tror att Egyptens målvakt spelade tills han var typ 45 eller 46. Mm. Mm. Och det. Ja, det är imponerande faktiskt. Det är det verkligen. Buffon i 42 och spelar fortfarande. Så är det. Mm. Har ni någonting för veckans tips? Har ni funderat ut någonting? Nej. Eller jag har ett tips. Mm. Bli inte sjuk. För det tar massa tid och kraft. Helt i onödan. Så se till att vara frisk. Och när ni får in det i poker. Så försök att vinna. Det känns som två veckans tips som jag har att bjuda på. Mm. Har Daniel någonting? Förlåt, avbröt jag Robin. När du nämnde poker, när ni är all in, om ni vill skippa lite smärta, titta bort under all in. Det gör jag också faktiskt. Och så kan man titta dit och säga nej. Och så kan man titta dit senare, eller så bara försvinner bordet. Så behöver man inte lägga energi mer på det. Så är det klart. Det är Daniel Tiltovic som rekommenderar det. Ja, men det kan vara rätt smart. Alltså, så här, för jag menar, oavsett hur mycket man går. Alltså, det förändrar ju inte det outcome om du tittar eller inte. Nej. Men det är skönt att slippa. Skönt att slippa smärta. Jag förstår det. För jag menar, om du får in SS mot kung, du floppar ett S och så kommer du run i kung och kung. Då kommer du bli jättedeppig. Ja, jag har för mig Martinsson och dumt där i streamen här. Kan det varit i steken när jag var all in med dam 10 mot kung. Han hade varit slow roller kungar. Ja just så, du fick 10 på så törn. Bara dra ut skrek jag. Så träffade jag 10 så sa jag ja. Ja och så då kom det. Då counterfittade han med kungarna. Så att mitt tvåpar inte gillade. Då sa Martin någonting så här. Alltså du sa. Ja just det. Ja, du får inte ropa jädran. Du ska bara sitta tyst. Ja, men då hade jag gått iväg på paus redan. Men jag hör ju allt när jag går iväg. Det var klantigt av Danne, för att du suttit tyst och du. Ja, för exakt. Ja, det är logiskt. Ja, men det var exakt samma sak som bara ruter för helvete. Så ja. 4. Nej. Vad fan, nu hör man att Martin var riktigt lycklig här. Nej, men alltså det är så här i sluttampen det att man får alltså jag sitter ju bara så här kom igen då. Ja. Nej, så säger man inte alls. Man får inte jag vet inte. Då man Ja men liksom där är en så här
det spelar ingen roll liksom. Alltså vad. Men tittar du bort på Lins så kan det liksom ändå hjälpa lite. Alltså. Så att, ja, den alltså det kommer inte hjälpa all in, men det kan hjälpa ditt mindset och behålla ja. Lugnet och inte brysa upp. Men jag tycker det är så roligt att kolla vad det. Ja, ibland så kan man ju ändå tycka ja. Det är lite spännande. Men... Och sen eftersom ofta så är det jag som håller i streamen också, så då blir det ju mina händer man ser, så då är det ju kul att vara med och ja. Put the emotions in there utan att försöka låta dem påverka allt för mycket. Men så, ja. Som din den här när du när han drar SS när det kommer dam ja. Fan, vad, den här som brasilianarna ja, visade, just det, klippet han får run, på. Hur skönt hade det inte varit att bara tittat bort där. Alltså ja. På flopp och allting och bara den borde bara försvann liksom. Det var skönt att det var i en turnering, alltså en så pass tid. Det var inget superviktigt läge och det Nej. Var bara ganska coolt. Det var ju mest bara roligt att jag stod att jag hade 100% ja. Flopp och sen hade jag 0% efter det. Ja, det är ja, helt sjukt faktiskt. Ja, den är rolig och sen roliga sättet att hitta på. En brasiliansk sida skriver så här Robin eller Robin. Robin. Det står där liksom där så 100% och sen torskar man ändå. Ja. Jag tyckte ja. den var riktigt sjuk. Men, ja. Men så är det. Det är gott. De avslutande grejerna. Mitt tips är att det första man gör varje dag är att man bäddar sin säng. För då har man klarat det första uppdraget på den dagen. Och då kommer det förmodligen ja, spinna vidare så att man gör en massa andra saker. Och åstadkommer istället för att bara ligga kvar i sängen och dega. Och inte klara någonting den dagen. Det är den. Ska också säga tack till alla som har varit med och klippt i den här klipptävlingen som vi... annonserade här i början av mars. Där det är så att man, ja, är man med och gör ett klipp på Twitch så får man en lott per klipp då. Och sen är man med och, ja, en utlottning av merch helt enkelt. Och vi fick in 61 klipp i mars. Vilket var riktigt, riktigt fint. Jag tillägger så att klippen gås igenom så att det finns något av värde i dem så att man inte bara sitter och klipper random Exakt. Shit som inte... Ja, som inte är klippvärdigt helt enkelt. Och där är vi enfaldiga domare och bestämmer precis vilket content som vi tycker förtjänar en lott och inte. Precis. I övrigt så gäller våra regler och villkor för utlottningar. Ni ska vara 18 år och spelar ni för mycket så ringer ni stödlinjen. Och alla regler och villkor står på valuetan.se. Så är det. Jajamän. Mm. Jag tror att det var allting för avsnitt 54. Om inte ni vill ja, avsluta med någonting annat. Nej, jag vill lägga mig i fosterställning i badkaret. Det vill jag också när jag spelar och blir utdragen. Så vi säger så. Nej. Det säger jag visst. Vi säger så. Ja, tack för alla som lyssnat. Ha det riktigt ha det bra. Bra så syns vi nästa gång. Det gör vi. Ching, ching, ring.